Välkomna tillbaka till Gävle och till Gavlerinken. Vi är där ikväll, SHL-mötet mellan Brynäs och Örebro. Vi har en spelad period, vi har 1-1 så här långt i matchen. Och kolla in de här bilderna efter den första perioden. Vi håller på att prata med Kevin Clark där till vänster. Då drabbar Tyler Spink och Aaron Palusha i samman i spelargången. Och det lägger sig inte riktigt heller. Och det är tveklöst så att det är Tyler Spink i bortalaget som är mest drivande där. Kanadensaren riktigt arg av någon anledning på Brynäs amerikan Aaron Palusha. Ja, intressanta bilder vi kan ge. Det är alltså efterspelet till den första perioden där Spink var riktigt, riktigt arg på Palusha.